Yo, YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Fortnite uppdaterades igår och det har kommit ett nytt mode som är precis som Among Us, fast i Fortnite och mycket bättre. Och i denna video så kör vi det. Jag får chans att vara imposter för första gången och vi galvar jättemycket. Vill ni ha fler Among Us imposter videos i Fortnite efter att ni har sett den här videon, kommentera under, för det är skitballt att spela och jag tycker ni borde spela med era polare. Tumma upp videon, prenumerera på ringklockan. Använd Kevstrum, Sport Great och allt det där om du gillar mig. Idag skulle en FSCS-vinst komma upp, men jag kommer flytta fram den några dagar. Så den kommer kanske på... det kommer kanske imorgon eller på fredag. Så att kolla för videon, kolla hur det går, så kör vi rakt in i videon. Nu får jag många oss. Men... kolla! You're an agent. Okej, okay, så det är två som är imposters nu, så att jag är inte imposter. Spring! Spring! Det här är fan aseriöst ju. Spring! Vi måste göra grejer! Här är assignment. Spring! Hoppas inte jag blir dödad. Tjena, Ostron. Oh! Nu någon. Okay. Darre, var det du som ringde? Jag råkade. Ah, vänta, råkade du ringa? Men har du någon idé vem som är vem då? Fan, Darwin. Men hur ska jag veta? Darre. Hur fan röstar man då? Tittar på den personen. Aha. F, skip. Darre, du kan ju inte gå. Alla skippar om ni inte har röstat. Darre är sån där. Darre ser ut som en imposter. Kolla på henne. Skippa nu, knepen. Skip. F. F. All right, vi kör vidare. Klicka inte av misstag nu. Darre är så noob, alltså. Det är helt sjukt. All right, vi kör igen. Ni vet ju vad jag är i alla fall. Lin. Fan, vad seriöst de har gjort det. Shit. Åh, jävlar, kolla! Jag är Renegade Raider. KO, mother trucker! Alla är disguised. Det här är ett bra spring. Okej. Vi lever fortfarande. De som är imposters, de fattar nog inte vad de ska göra, tror jag inte. Jag tror inte de fattar vad de ska göra, de som är imposters. Okej, nu. Oj. Det var någon som död där. Vem är det? Hallå, jag såg Fim. Han var någon rund jävla luftboll alltså. Ja, det är för att han är ett spöke nu. Var det du som ringde eller du som är som mig fast fulare? Ja, sluggen. Sluggen, var det du som rapporterade? Jag tror Darre är, hon är riktigt sketch alltså. Ja. Ja. Nej, jag tror faktiskt inte Darre. Eller kanske, förlåt Darre. Men är det bara en som är död eller? Ja, en är död, Fim är död. Vem är det som är anonymt? Det är Sluggen. Det var Sluggen som rapporterade. Sluggen följer fan efter mig hela tiden. Jag är fan lite nöjas. Vi self-report. Jag blir dödad så kan den Ja, jag tror alltså det. Jag tror det är Sluggen alltså. Ja. Jag kommer ju kan vara self-report alltså. Ja, jag tror faktiskt. Jag såg Darren var just det. Jag tror det är min. Eller hur håller man en pickaxe? Det var någon som gick förbi mig utan. Men du höll en pickaxe. Jo, men det finns ett uppdrag som är. Ja, då såg du mig göra questen ju. Nej, men hur ska... Nej. Jo. Det här målet är balt. Ja, nu måste vi skynda på lite här. Vem är det vi ska... Vad ska vi skippa då, eller? Jag tror det är Sluggen, alltså. Ja, men då kan vi bara... Vi kan hålla koll på han bara. Jag har röstat. Okej, rösta då. Jag tror det är Sluggen. Eller så är det Darre. Darre är sketch, alltså. Jag var med... Där är hon. Jag tror det är Darre. Tror vi det är Darre, YouTube, eller? Jag ska bara slå sönder, kom igen. De förlorade. Jag gjorde värdigt allt mitt. Ja. Det var Liam! Jag var Liam och han! Jag röstar ju på dig. Det här blir kul att se vad de säger. Det här blir kul att se och höra vad de säger nu, när de dödar två.
Okej, okay, Darre. Hallå, där. Två personer dog, tror jag. Jag tror fortfarande Darre, alltså. Nej, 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 nej. Alltså jag nej. Såg dem där med mina ögon. Ja, men det var det. Jag såg dem där. Är det en slags eller dödra? Alltså, två personer. Jag såg dem dö, och så vet du inte vem som dödra. Jag såg dem dö med mina ögon. Det var så två personer, och så sprang jag med ögon, så kom jag. Jag såg dem dö med mina ögon, men jag såg inte vem du var. Nej, nej, för jag såg, alltså jag såg två personer. Jag tror det är du. Jag vet inte. Jag tror att det är self-report. Nej, det är ju inte ens Darre. Nej, alltså inte alls. Han jag pekar på, tror jag. Du såg ju bara två då. Ja, nej, de pekar på dem man trodde är. Det gick så här. Det där låter konstigt. Nej, jag tar honom. Om hon är nu, om hon är nu. Jag tror det. På något sätt. Nej. Åh, vad coolt. Nej, hon var inte. Jag kände det. Det var ju dumt. Imposters win. Jag har aldrig fått vara imposter. Sist när vi körde Among Us så fick jag inte bli imposter heller. Order lunch. Jag var vid mat, eller jag skulle gå in vid där man beställde mat. Och då kom Kelte ut därifrån. Och då så jag kom, såg det också, jag håller med, för jag och när jag kom in dit så var det en som hade dött där, alltså. Fast jag, va? Men Kevin, ja jag Fast ni sprang ju förbi mig. Och jag sprang ut samtidigt som er. Samtidigt som ni sprang förbi mig sprang jag ju vidare in till mittendelen ju. Nej, du kom precis ut. Nej, fast det gjorde jag inte alls. Jag tittade ju på båda er när ni sprang förbi mig. Då var jag ju på väg ut. Ja, du var exakt. På väg ut. Och då var ju inte någon död. Alltså jag gjorde ju uppdrag som Cassie. Men var tittade ni liket? Var det inne i food court eller vadå? Jag och Cassie sprang runt och gjorde uppdrag där. Och sen sprang de förbi mig när jag sprang ut. Så då var det ju ni som var närmast. Tillsammans, då kanske du dödade. Nej, för att vi hade inte gått in i det där rummet. Ja, vi hade inte gått in. Fast jag var ju på väg ut när ni sprang förbi och sprang in. Jag skulle göra det här vapentäsket, sen såg jag dig komma från den nära korridoren. Fast ni sprang ju jämte varandra när jag var på väg ut, samtidigt som jag och Cassie gjorde uppdrag. Då var ni, alltså ni såg ju mig springa förbi er. Då var ju ni på väg in dit. Det känns lite sus. Jag var... Det där känns sus att de säger att jag dödade dem när de var jämte varandra och sprang in. Ja, precis. Det är två stycken imposters och de två kan teama upp för att blama Kevin. Vilka jag var ju på väg ut när jag och Cassie hade gjort uppdrag. Det här är ord mot ord, jag tycker vi skippar. Jag lovar. Vilka var det, Linn och vem mer? Jeppen tror jag. Jag lovar. Jag vill inte kommentera. Nej, ska jag bara. Jag... Nu åker vi. Nej, det är lika. Nej, det var nära. Nej, men alltså på riktigt nu. Ni sprang ju ut. Det där, ja, nu kör vi. Ja, men ni båda såg mig, ja. Jag såg er. Ja, vi kör. Ja, alltså jag har inte kört många så mycket, alltså. Så jävla dålig. Ja, så jävla kass. Everyone is a peely.
Kan man inte hoppa igenom något här? Lian vet att det är jag. Lian vet att det är jag. Mm. Det var Linn igen som hittade någon. Ja, okej. Okay. Men jag vill bara säga att Darra är safe och hon såg att jag skannade. Mm-hmm. Det är andra gången. Darra kan intyga att jag är safe. Japp. Yep. Vadå? Darra intygar att Jeppe är safe, okej. Okay. Men jag är safe också. Men Linn... Men jag loggar in på en tv med en kod till. Och sen när jag kom in så vet du, gick jag vidare efter jag hade gjort den där grejen. Och då så såg jag den på väg när jag skulle till nästa sån här sak. Mm. Okej. Okay. Jag tror med det där alltså. Det var... Det måste ju vara. Fan vad dålig. Nej. Försöker blama mig först med hon och Jeppe. Och sen hittar man någon genom en tv. Rösta ut mig då. Nej. Försöker skälla på mig och sen genom tv. Rösta ut mig då. Varför pekar inte jag? Vi måste emota eller någonting, men jag kan inte göra det. Jag vill också peka på Linn. Men det är inte... Skippa. Jag tror inte att det är Linn. Skippa, nej det är inte Linn, Nej det är klart du säger det Jeppe. Men rösta ut mig. Darre. Jag svär, det är inte jag. Vilka dog ens? Det var ju två som dog ju, eller? Ja, Säcke och Sluggen. Ja men en var ju förra rundan. Nej det var bara en som dog första rundan, det borde ni veta. Det var ju Kastrup som dog första. Du får rösta kompis. Ni snackar så mycket skit. Åh, det är tre som är döda. Rösta mig så jag åker ut. Så ska jag visa Kevin att han har helt rätt. Skriver ni på Discord eller Linn och Jeppe? Nej. Va? Rösta på mig så jag lovar. Jävla fuskisar. Nej, jävla gift. Rösta ut mig. Jag vill också peka. Kan vi rösta eller? Jag har röstat. Vi väntar på fisken. Vem är det som har beslutsångest? Fym. Rösta ut mig. Snälla, jag ber. Ja, det är bra. Alltså, det var rent tur. Det är de andra som röstar. Ja. Ja. Så jävla dåligt. Alltså, vi fan att ingen röstar utan det. All right, spring. Jag måste muta. Hur många uppdrag måste man klara? Liam fattar att det är jag garanterat alltså. Om man inte fattar så ljuga. Så blir jag flyttad på. Jag måste hitta Liam alltså. Linn är dödad. Haha, någon har dödat Linn.
Nej men du, ej, skötte jag inte lögnen bra där för första? Nej, men bara för det. Jo, jag, visst, jag ägde ju sen första, men sen så var det ju Liam fattade efter andra, alltså efter andra ronden. För att jag gjorde det så bra ju. Jag sa ju att de försöker få mig dödad. Lin. Jag fattar inte att du kom undan med mitt mord. Visst var det bra kanske då att du ändå trodde? Båda sprang förbi och du pratade om botten. Och du fattade inte. Jag pratade om det. Nej, jag tror att hon är söt. Det var jättebra.